Dramatiken före skilsmässan, Lars Lerin, ville att han skulle bli mer försiktig. Konstnären Lars Lerin och maken Manuel Junior Marcus Lerin fann varandra för 16 år sedan via en gemensam vän. På den tiden bodde Junior fortfarande i Brasilien. De lärde känna varandra över internet. Men det var onekligen ett upplägg som fungerade för 2 år. Senare gifte sig paret och idag har de 4 barn tillsammans. Rafael, Gabriel och tvillingarna Iris och Gerd. Utåt sett har makarna haft ett stabilt äktenskap, därför slog nyheten om att de ansökt om skilsmässa ner som en bomb i början av 2021. Det tog bara några dagar så hade Lars Lerin ändrat sig och drog tillbaka skilsmässoansökan. Så lever Lars Lerin och Junior efter skilsmässan. Nu lever Lars Lerin och Junior ett stillsamt liv i Karlstad, men när de gästar Bianca Ingrossos talkshow erkänner de att allt inte är guld och gröna skogar. Vi har ju barn och katt, så vi måste ju försöka hålla sams, inte så, men lite att det krånglar till sig ibland, säger Lars Lerin och får medhåll av sin man. Vi är olika, men vår kärlek är stark, fyller Junior i. Bianca Ingrosso passar även på att reda ut detaljerna kring skilsmässan, för vad var det egentligen som hände? Därför ville Lars Lerin skilja sig från Junior. Ja, alltså det var ju det att jag tyckte att han var så jobbig ett tag då, och jag tänkte att det var lika bra att jag skickar in de här papperna så kanske det händer något, att han är mer försiktig, berättar Lars Lerin och fortsätter. Så då skickar jag in det. Men sen så tänkte jag att då har jag ett halvår på mig att ångra mig, för jag tänkte ju aldrig på att det där skulle vara något offentligt. Just den detaljen blev Lars Lerin varsom inom några få dagar bara. Han och maken hade förvisso blivit jättevänner igen, som Lars beskriver det. Men media hade ändå snappat upp att en skilsmässoansökan kommit in och ringde båda parterna för att fråga om det hela. Problemet var bara att Lars inte hade berättat för Junior att han begärt skilsmässa. Han visste ju ingenting om det här. Lars Lerin fick helt enkelt dra tillbaka skilsmässoansökan via ett mejl till domstolen där han konstaterade: ursäkta, jag önskar återkalla ansökan om skilsmässa. Det var ett misstag, ljus hälsning Lars Lerin. Idag är förhållandet mellan de två mycket mer stabilt och Lars Lerin har lärt sig en läxa av skilsmässokaoset. Vi har ju varit lite mer försiktiga med sådana saker, säger han till Bianca.